5, 4, 3, 2, 1. Kör! Till höger 5 som öppnar och nyper minus till vänster 5. Till höger 4 plus. Smål till höger 5 över litet krön 50 och vänster 3 minus. 3 minus där till höger 3 plus. 3 minus till höger 3 plus över krön öppnar. Vänster 3 minus 100. Höger 240. Vänster 2 plus smalt. Höger 4 plus till vänster 5 och krön 50. Vänster 5 minus till varning. Höger 4 som nyper minus över lucka. Dubbelvarning 120. Vänster 2 plus över bro 40. Vänster 4 minus 40 och höger 4 plus över krön lång. Till vänster 5 minus, till höger 5, 120. Höger 4 minus lång, till vänster 2 plus. Till höger 4, 2. Höger 4, alltså 80. Vänster 5 minus 60 och vänster 4 minus över litet grön till vänster 2 plus. Här då. Till 2 plus 40. H0 höger plus här framme. Öppna lång 50. Vänster 3 plus. 3 plus lång 40. Höger 3 plus 40. Höger 4 minus till vänster 5 minus 250. Höger 6 180. Det är mycket folk där. Vänster 3 plus smalt och lucka 3 plus. Litet grön 80. Oj. H0 vänster plus. H0 vänster plus 60. Vänster 5 minus 120. Höger 5 250. Höger 5 minus litet grön 200. 5 5. Höger 3 halv lång nyper något 80. Krön 40, vänster 3 plus, så nyper något 150. Krön 150. Höger 2 plus, halv lång 2 plus 40. Vänster 5 över krön, så nyper 2 plus 80. Grön 80. Grön 120. Vänster 4 minus över grön med lucka 150. Vänster 5 minus. Ja, vänster 5 minus varning 40. Höger 2 minus till öppen vänster 1. Till vänster 1 här. Till höger 4 minus 40. Vänster 4 plus över grön 40 och vänster 4 minus 100. Höger 3 över krön 40 och vänster 5 minus till höger 6 80. Vänster 5 med sten in till höger 5 och vänster 5 över gupp till höger 4 plus till vänster 4 plus över lyft 60. Höger 5 minus 60 varning. Vänster 4 till höger 2 som nyper 1. Till höger 2 som nyper 1 här fram alltså. 60. Litet krön och hårnål vänster plus med sten in här. 150. Vänster 5 minus över krön halv lång 180. Litet krön 40, vänster 4 100.
Höger 4 plus 100. Krön 200. Varning, vänster 4 nyper minus. Krön till omgående höger 1. Öppen höger 1 här bakom. Det är lugnt. 150. Höger 4 plus till krön 40 och vänster 2. Vänster 2 alltså. Lång till höger 4 minus och lyft 80. Krön 150. Vänster 3 minus över krön 200. Krön 180. Höger 2 plus med sten inner 250. Litet krön 150. Höger 1 i vägskäl där borta vid räcke ytter. Till höger 6 300. Höger 5 över krön, halvlång 300 över krön. Vänster 4 plus lång som nyper något med sten inner. Till höger 4. 60, höger 5, 100. Vänster 6 över litet krön 100 och höger 2. Sten inner till vänster 6. Höger 4 plus till vänster 3 plus. Så lång nyp något 180. Nyper. Höger 3 plus 100. Vänster 5, nyp något, lång 120. Litet krön 150 och höger 4, lång nyper 150. Vänster 5, 250. Höger 6, 300. Höger 5 minus 80. Nej. Vänster 5 till höger 5 150. Höger 5 60, vänster 3 plus. Vänstern är en 3 alltså. Plus 60 och vänster 2 minus sten då 80. Höger 5 halv lång 120. Höger 4, 80 och vänster 4 minus som öppnar och nyper något. Öppnar och nyper 4 minus. 400 och nyper igen då och 400. Höger 4, 200. Varning, vänster 4 trångt förbi lada. Till vänster 3. 100. Ja, det går. Vänster 4 minus 120. Höger 5 150. Vänster 5 120. Och vänster 5 40. Höger 2 i vägskäl halv lång 120. Höger 2 plus 120. Vänster 4 150. Höger 4 minus 200. Det är lite ont. Varning,
Vänster 4 minus öppnar. 100. Höger 5 över krön 150. Vänster 6 med sten inner 60. Höger 5 50. Varning, vänster 4 över krön ner, så nyper 3 smalt. Vänster 4 nyper 3 smalt 80. Han missar lite där. Ja. Vänster 5 minus över mål och 80. Höger 5 minus över krön till vänster 6 och stopp.